Ja, du ska se, nu är klockan 20:50 nu. Nu är jag förberett här. Jag har fixat sådana burkar här med lock, så att locken är riktiga där, så att det ska ta, så var på utgåningen kastrullar, det ska han är malingonen i här nu då, så att och så, så att det, så det ska bli kul då, så att nu ska vi se hur det här går då. Ja, då har jag fått i lingonen en gryta så här då, så att då plattan är på här då, så att så nu ska vi se här då hur det här går, så att jag ska ha väldigt lite socker tänkte jag då, för att jag tycker det är onödigt med, jag ska inte ha så mycket socker då, men jag tror att det är fint ut, så att nu har jag gjort denna förpackningen, ska vi se då, så att jag ska se det här på. Men då håller jag snart på koka upp här nu då, så att jag har fått lite vatten i det och så, så att jag ska se sen när det börjar koka upp lite mer och så att jag får sänka ner värmen lite grann så, där, så att då, man ser att jag håller på att komma igång nu då, så att ska jag lite socker också, jag ska se då hur mycket det är. Det blir så att... Jag tror att det börjar hända lite socker, det var ganska fort att göra lingosylt. Om de sista gjorde så gick jag fort än vad jag trodde faktiskt. Det går väldigt fort faktiskt. När man kokar upp det här så skammar upp det då på... Nu så börjar jag koka här faktiskt. Att jag, nu ska hålla vakt på det här, ska se det. Kolla upp det så att det blir... Så att, jag har bara haft lite socker i nu, så att jag tyckte att jag ska ha så mycket socker i det, så att jag ska se nu. Ska jag ha om det här med skedorna? Nämen! För när jag ska testa att göra sådana lingonlassar faktiskt då, så att du ska ta ju bort det lite... Du ska fiska ju lite grann ur spadet där nu då, ska se, för att fylla den där flaska in och få se hur det går. Ja, vi ska se hur det här går nu. Ska försöka fylla på i den där dosan nu då. Så. Ja, då har jag lyckats fylla i lite lingondricka i den där nu då. Jag hovade ur med den där röda. Den här skopan då, så gick inte bara satt och sen har jag tagit lite grann. Jag ska smaka, se hur det där känns nu då. Den där lingonen. Så att jag har bara haft lite socker i då. Så att jag ska frysa in den där då. Så att det blir en isglass av den där, tänkte jag. Jag tror att jag snart är klart faktiskt. Det ser väldigt bra ut. Men nu använder ett mindre socker då, det en del brukar ha mycket mer socker, så att jag tänkte att jag skulle minska ner lite på sockret i här och tänkte så att det blir fin färg på det så här ändå, så att jag nu har inte jag mätt exakt hur mycket jag är i dem, men jag vet att jag har haft mycket mindre socker än vad jag hade som gjorde lingonsylt och kommer, så att jag hade lingonsylt och mig själv på serverande då, så att man behöver inte ha någon sån där autonom i då som jag hade när jag skulle göra äppelmoskvar då, så att att jag testar, men jag kan inte det så bra, men jag köpte sådana autonomer och en annan sort, så att men det ska vi se här då. Jag får inte svala det här snart då, så att, men det har gått bra faktiskt så här långt då, så att vi ser, ska se hur jag ska smaka där då, får den här stå och svala den lite grann här nu då, så att innan jag tar sen och försöker skopa över det här i burkarna här då, så blir det lite grann, det är bra att hitta lock till så många här då, det är så sparen har vi kan man säga. Jag tror att det här är lite många lock och sådär. Ja, jag kom på att jag fick lov att koka ju lite grann med vatten nu. Ur sylten här då, lingosylten, så att det blir lite grann. Så att inte den blir alldeles för lätt som vatten typ sådär, utan att det blir lite mer. Men nu har jag haft in den där lingonisglassen då, så att det ska bli is av den då. Så att det ska bli spännande sen och se då. Så att jag har faktiskt frist in Piggelin också. Så att jag har gjort lite kaffe här då. Så nu får det här koka lite grann så här och avdunsta lite vatten här då, så att jag kan fylla på det här i sådana glasbrukar sen, och tänkte jag när det har svalnat lite grann så här. Jag tänkte att jag bara passa på att roriva en morot här. Jag bara köpte en stor och sen ska jag roriva och göra bland upp lite kanske vinäger på den, lite sallad och så, leversalladskrydda och sånt. Ja, där har rorivit moroten där, så nu har jag gjort lite pörjolöksbitar. Då ska vi se vad det här blir för någonting då. Jag tror att lingonen har blivit rätt så bra nu, för att jag har fått koka över lite grann mer av det här av vatten som jag hade något för mycket vatten i först, men nu har jag avlustat en del då liksom genom värmen och sådär, så att ja, kaffet håller på svalan som vanligt, men det är ju ingenting jag har grejt med, och ska greja lite mer med salladerna tänkte jag då. Ja, då ska vi säga, då har jag faktiskt haft på lite sån här örtagårdskrydda, den är jättegod, så där till paprikakrydda också då, sån här jag får sån då, så ska vi se sådär, och jag tänkte att jag ska ha i det, för jag har så pass många burkar, så det kommer
så att jag ska ta ha även den här salladen i en glasburk, där tänkte jag då, så att ska se då. Ja, första steget nu har jag haft i en glasburk nu då, så att vi ska se, ska jag mixa vidare här lite grann nu. Ja, då har jag mixat klart den här salladen nu, nu har jag improviserat ihop den bara. Så att jag har haft i de här årgivna morötterna då, så har jag haft i sån här paprika bit också då. Laddningsån och sen även det sådär hackad purjolök, och sen har jag haft i sån här druvan, sån här äppelcidervinäger. Och så sån här lime haft i då, det smaken skulle bli lite saftigt då. Så jag har kryddat också då, som jag visade innan då, med den här nuttagodskryddan. Och sen även jag har haft lite mer av peppar. Jag har haft lite extra sådana också då. Och båda två de här sorterna av nuttagodskryddan. Så nu har jag rört dem här nu då. Så nu kan jag få stå och dra i kylskåpet här då, med kryddorna. Och sen när jag ska ha det till lunchen imorgon, tänkte jag, och middagen och sådär. Så det har varit en lagom blandning här. Så jag tycker det ser riktigt aptitligt och gott ut faktiskt. Det är bara liksom lite, ja, man kan fantisera lite grann i köket sådär då. Planera upp lite där man känner för sådär, så att det blir, den blir så saftig och god också liksom. Det, yes. Då ska vi se hur det har gått för den här då, så att det är snart dags för den att tappas upp på vad heter det? Det går på glasburkar sånt här. Jag tror det känns ganska bra faktiskt. Jag tror att det blir bra sådär liksom. Får det bli bra sådär. Yes. Det blir nog bra. Jag får väl säga att det får väl duga. Yes, då är det dags att ställa in dem i kylskåpet igen då. Så att då och diskat har jag gjort där, men de andra grönsakerna som blev bestick och lite tallrika och rivjärn och sånt som jag använt då när jag har grejat med det här då. Så att jag satt på lock på den här, så att nu ska den in i kylskåpet så den får stå kall och gå tills imorgon, tänkte jag. Så att, men den här blev jättegod, den här salladen faktiskt, lite saftig och god, så att jag tror att vi går till kokt potatis eller man gör mos eller vad nu vill göra, ris eller vad nu har lust att göra. Om man vill ha fisk eller vad man har lust, eller vegetariskt eller vad man vill steka, och köttfärsbiffa eller antikål, eller om man har lust till fläskfilé, det bestämmer man själv. Man kan ju ha lite, ja, man kan mixa och dona som man vill lite grann i köket sådär. Så att jag provade ju att steka kolrötter då, efter jag kokade kolrotsskivor, så stekte jag dem sen i smör sådär på kryddor då, så stekte jag bland lök och sånt där då, gul lök och vitlök och pörlök. Det har varit jättegott. Så man kan säga att det har varit som vegetarisk biff eller fast form av kolrot så där då, så att sen är det potatis till då, och ja, så att jag vet inte om det var då, är kanske där stuvade morot. Nu ska de ha in i kylskåpet. Jag köpte så här Jarlsbergsost igår, men nu råkade jag och råkade den bli lite för kall, så att jag ska tina upp det lite grann där, så att och nu blir det någon slags så har jag dem i en plåskål eller glass. Ja, en sån här glasburk. Jaha, nu ska vi se hur det här går till då. Jag brukar ha gjort så här. Nu har jag den i en gryta så här nu då. Så att det är där som rinner över kommer i grytan här då. Så får jag skölja den sen då. Så jag får se om det här går bra nu då, som jag tänkte med. Får se hur mycket det här blev då. Så det kanske blir ett par burkar eller sådär, tredje lagom. Jag fick ju två stycken sådana här laddningar då idag med släkting. Det var jag jätteglad för. Sen, jag har blåbär infrysta också faktiskt. Så, men om jag ska äta smota eller sådär. Så då. Det började hända lite saker här, kolla. Hålig. Så där kanske. Nu är jag fick på här, så att jag nu så det, ja, på med locka och sådär, så att ja, då fick jag väl i alla fall två stora burkar där då, som att det är en slatt över där då, så att det var det ganska, den här lilla slatten räcker till några måltider faktiskt då, sådär, så det var den lilla, så det var mycket lingon här faktiskt då, den där grytan faktiskt, det var ju bra. Så gjorde jag en lingon isglass också då, som håller på att frysa också då, så att yes, om då var det här klart då, så att då får de man stå svalna här nu då, så att men ha det bäst allihopa, hej hej. Ja, nu när lingon sitter var klart och salladen och det som jag gjorde innan, så nu har jag laddat den här nu då med den där riktiga laddaren som ska vara där. Jag tror det gick att köra med en annan USB-grej då, men det är så att det
det gick inte så bra, så att jag hittade ju den här då, så att nu ska jag rida skruven fast under där liksom, det är en luckhund där då. Hela det här batteripaketet under ska sitta under bilen, och sen den här fjärrelsen här då, så att så där, så att jag blinkar så där då. Sen när man sätter på den där, så att sen gasar man där, tjock, styr fönster höger där på bil. Sen lyser man lampan uppe där, och nu fick jag lov att använda lite fuska. Jag försökte limma den där, vad heter det, grejen under med sån här superlim då. Men nu såg jag att det var liksom, det var en sån här kulled under där va, så att jag så här kanske, som det ska se ut lite bättre med så här då. Man ser att det är liksom som en kulled där liksom, en kula där som rör sig under där, så att det är samma där också. Och där, så att sen där uppe har de gått av, alltså nu har jag fuskat här lite grann nu då. Och satt i sån här gorillatejp. Den här är faktiskt riktigt bra, den här tejpen. Det är kanonstark och bra, den faktiskt. Jag har limmat den på mopeden också. Så här plastkoppor som har lossnat, så att det funkar faktiskt. Jag tror att det ska funka där faktiskt. Den är väldigt seg. Jag har satt tejp runt den här axeln här på den sidan här då. Och sen över där, så att den faktiskt ska den väl kunna hålla ihop då. Så att jag tror den driver här på bakhjulen faktiskt. Här, motorn, så jag hoppas att det håller. Sen styr den väl här på framhjulen då, så att ja, vi får se där hur det här vill funka imorgon då. Det ska ju vara fint väder imorgon. Så att det ska vara kul att se om det här kan funka möjligtvis då. Så att jag ska ta med mig basketbollen också. Jag har laddat upp den, pumpat upp den också då, så att det är lite luft i den där. Så att ta med mig en sån här liten. Så att imorgon då, så om det är lite mörkt ute, så ska man köra med sån där på då. Eller något stycke extra sådär. Blinkar ett coolt gym. Ja, men du ska ta skåp där för att se hur det har det bäst. Jag kan ju bara prova att testa och se här, bara se att det, om det funkar lite som jag tror. Om det funkar, ska se. Måste jag så här, och lamporna lyser faktiskt där. Ja, jag ska se här om det. Ska se. Oj. Vilket höst, kolla. Yes, det var bra just den där känslan kraft. Nu ska vi ihop den där. Ja, då är det. Då är batterierna fastskruvade och ihopkopplade inuti den här nu då. På den där skruven där. Hitsatt där, man kan se skruven där, så är den som är där. Så jag har haft använt den här mejslen här då. Gick jättebra med den här, så att det är mejslen till drönaren egentligen. Den här drönaren upp här då, så att det var det som andra sladden var till för egentligen. Men den har stoppat ner i det istället där den ska vara då. Så nu så blir det så här då att jag har då satt tillbaka den här blåa kontakterna som är till den här rådstyrda bilen då, i den här USB. Honan här då, som inkopplar då i en adapter, så att nu får den sitta här då, så att jag hade glömt bort var jag satt den egentligen, men nu såg jag att den satt så bra i den här blåa sladden, så att och det matchar ju bra då i och med att den är blå där, så att så nu får den sitta där då, så att jag vet var den är, så att rätt sak på ett plats så brukar det bli väldigt bra faktiskt, då kommer jag ihåg nästa gång. Så att ja, nu här var ju det här kittet här som jag hittade då, så att jag har stoppat in den här skruvmejseln igen inuti här då, så att jag har den. Det är ju sådana reservdelar här. Det var den här adapter jag testade förut, men det gick ju inte till bilen då förstås. Det ska vara till den här drönaren. Så att, jo, där nere skruvmejseln nu, så att jag har den i, det ska vara i den här då. Så att, och ja, sen är det lite extra vingar nere här och instruktioner och grejer. Så att, det är bra att jag tar lite skruv och sånt också där. Men den här försökte jag få igång förut, den här drönaren faktiskt. Jag fick lov att limma dem där. Den är en ganska billig drönare, så de har inte, det är ju ingen värsting grill sådär, utan, men den ska ju funka i alla fall då. Jag laddade ner appen i telefonen, gjorde jag. Och sen så försökte jag få igång den här laddet och allting, så att när jag skulle få igång den här, så då snurrade alla de här propellerna full speed, bara. Så liksom, jag kände, jag höll i den så här med handen då. Så jag kände faktiskt bara, du ville bara dra upp i luften så här, bara. Så att jag kan hålla riktigt ordentligt. Så att, men det han bara liksom göra. Så stannade sen då. Så var det helt klart. Så var det tyst. Så var det inte med det. Så jag vet inte vad som hände för någonting om det. För att batteriet borde varit uppladdat till den. Så att det sitter batteri under den här luckan. Där gör det faktiskt. Det ser ut ungefär någon som lite som ett mobilbatteri ungefär. Så att. Ja, det är någon antenn. Så att det ska ju vara. Den kameran ska ju funka där. Som, jag vet inte hur det har gått sönder. Så att det ska ju. Ja. Man ska kunna se genom mobiltelefonen här då, när man kör med den här sen. Vi har en vit sån här också då, som jag tror det är fjärrkontrollen till den här. Där jag
lyckats förlägga någonstans. Jag kommer inte ihåg var den är någonstans just nu. Men jag har en vit sån här drönare också då, som jag aldrig har testat ännu. Så att förhoppningen är att nu har jag i alla fall den här sladden här nu då. Jag tror jag lånade den här sladden från den vita drönaren. Men i alla fall så har jag... Det spelar ju ingen roll om man skulle behöva byta propeller på den vita. Eller så kan man sätta på röda på den. Så det kan bli snyggt. Och så har jag till den här pumpan. Ja, jag tappade den för roligt. Men den ska lina fast. I alla fall så att... Ja, men ja, det var lite praktiskt. Det matchar ju bra då. Röd bil och röd drönare. Så att... Ja. Men det var det. Så att... Men ha det bästa allihopa och... Vad är det? Så att... Nu får jag testa den här sen då i måndag. Så, och så att det håller där då. Min lilla fusklagning. Bättre än ingenting kanske då. Så att det väl, visar väl sig hur det där går. Ja, det är rätt bra kraft i den här faktiskt. Så att den är rätt stark den här faktiskt då. Så att ja, den är lite så tung eller så. Men, ja, lite tung den kanske. Men, ja, vi får se. Det visar väl sig så sån här liksom, så. Det här är bara sån där prydna stäckta bort. Så att, yes. Men ha det bästa allihopa och var är de? Hej hej.